Okej, i den här videon kommer jag gå igenom exakt vad du behöver göra för att bygga en disciplin som är helt jävla galen och lik David Goggins. Och jag vill börja med att säga att jag anser inte att jag är någon jävla David Goggins eller att jag är bättre än någon annan, absolut inte. Utan jag har hittat ett sätt hur jag har byggt en disciplin som har varit bättre än någonsin tidigare i mitt liv. Och jag vill dela med mig av hur det här har hänt, hur jag på ungefär ett års tid har skapat en disciplin som jag inte ser hos någon jag känner just nu. Och det handlar inte om att som sagt att jag skulle säga att jag är bättre än någon utan jag vill ge dig kompletta verktyg hur du får din disciplin att bli den bästa den någonsin kan bli. Stefan heter jag och jag är utbildad personlig tränare och studerande fysioterapeut. I februari 2023 så gick jag in i väggen. Och den här väggen var inte något som bara kom av en slump utan det kom av långvarig bristande återhämtning och väldigt hög belastning i ett arbete. Och i april så bestämde jag mig att jag ska aldrig se till att jag kommer hit igen. Jag ska se till att jag blir min bästa version nu och då tog jag stegen mot att bygga upp en disciplin och en ny identitet som skulle göra att jag blir min bästa version och jag strävar mot att bli det varje dag. Och sättet jag gjorde det här var att jag hittade faktiskt en video av Cole Hastings på Youtube eh, som förklarar lite hur man ändrar sin identitet så att den blir bättre och man bli, börjar ta stegen mot sin andra version. För att om det är någonting jag undrar, då tar jag stegen mot att försöka hitta svar. Istället för att bara sitta och acceptera att “Åh, oh, jag bara gör såhär, mm. Nej, jag tar stegen mot att faktiskt försöka och förbättra mig själv. Den här uppgiften nu som du ska få av mig består av två delar. Så den första delen är egentligen att du förklarar för dig själv varför du vill förändra dig själv. Och då listar du allting. Det kan vara att du vill bli hälsosammare, det kan vara att du vill minska din ångest, det kan vara att du vill förbättra din sömn, du vill få brudar, du vill få muskler eller du vill inte känna dig lat. Det kan vara vad som helst men jag vill att du listar upp varenda anledning till varför du vill förändra dig själv. Det är del ett. Och den andra delen av den här nya identiteten det är egentligen hur ser den här personen ut? Vad har den här personen för principer? Vad har den här personen för beteenden? Alltså vad gör personen som gör att den är den här versionen? Hur kommer man dit? Så det är del två. Så här kan det till exempel vara som för mig. Det var liksom okej. Okay, jag vill ha optimalt testo varje dag. Okej, okay. jag ska se solljus så mycket som möjligt. Jag ska se till att få min sömn, jag ska äta en bra kost. Jag ska se till att äta mycket ägg för att det brukar kunna hjälpa med testo. Jag ska se till att få tillräckligt med D-vitamin. Alltså allt det här, alla steg som kan hjälpa med testosteron kommer jag se till att göra. Jag kommer byta ut alla mina köksredskap till trä istället för plast. Jag kommer inte ha min mobil i fickan. Jag kommer inte bära polyesterkläder. Jag kommer absolut inte äta ur plastmatlådor. Så alla de här stegen och alla olika grejer, du liksom brejkar ner det till varje enskild grej som du kan förändra mot att bli den här nya versionen. Och del 3, det är inte något som den här Cole Hastings har pratat om. Men del 3 blir ju då att du måste ta action. Du måste faktiskt göra det här som du har sagt att du ska göra. Och det handlar liksom om att, okej. Okay, jag vill minska min ångest. Okej, okay, vad behöver jag göra då? Va då måste du veta först, vad är det som triggar min ångest? Jo, det är till exempel att jag får ganska obehagliga tankar. Okej, okay, då måste jag lära mig vad är tankar? Hur funkar de? Hur kan jag bli av med dem? Bli av med dem, Hur kan jag få dem att ta över mindre i min vardag så att min kroppsliga tillstånd inte påverkas? Och utifrån det så tar du action. Och hur är det här kopplat till disciplin? Jo, för att om du har den här nya identiteten där du vill bli din bästa version och du har skrivit ner allting. Då måste du varje gång du håller på att fuckar upp det, då kommer du kunna tänka att... Ja men vänta nu, jag ska ju bli den här nya versionen så om jag gör det här då kommer jag ju inte följa den versionen som jag vill bli. Vilket betyder att jag inte utvecklas. Så att då får jag inte bättre disciplin. Jag blir inte min bättre version. Så då blir det så här att varje dag kommer du tänka, okej okay, vad står på agendan idag? Okej okay, jag behöver laga mat, jag behöver handla och sen ska jag träna. Okej, okay, då kör vi! För att om det är så här då, nej men jag orkar inte, jag orkar inte handla. Nej okej, okay. men vad händer om du inte orkar handla? Ja men då kan du inte laga mat. Nej okej, okay, då kan du inte laga mat. Och vad händer om du inte kan laga mat? Ja, jag kommer förmodligen köpa utemat eh, eller äta för lite eller äta väldigt näringsfattigt. Jag kanske äter någon billig panpizza som jag har i frysen. Och vad händer då? Jo, den här nya identiteten som du har skrivit där du ska vara hälsosam och du ska må bättre och du ska få bättre disciplin. Den matchar inte med ditt val som du gör nu att inte gå och handla. Så förstår du, allting är sammankopplat. Så varje gång din gamla identitet, alltså den lata och dåliga versionen, eller dåliga, den mindre bra versionen av dig själv. När de håller på att fightas mot varandra i din, ditt huvud liksom att nej men jag orkar verkligen inte, jag pallar inte träna idag, jag har fortfarande lite träningsverk i mina ben fast jag ska träna överkropp. Alltså du vet Hjärnan gör allt den kan för att du inte ska anstränga dig. Alltså den vill spara energi så att i början så kommer det vara jättejobbigt att behöva göra det här. Men det blir liksom, du måste alltid se tillbaka till där du har skrivit. Liksom, kolla minst varje dag om du kan typ varje kväll. Har jag följt den här planen liksom? Har jag gjort det här? Har jag gjort det här? Har jag tränat? Har jag jobbat mot att få den bästa fysiken? Om du har skrivit att du vill se fräsch ut och få mer ragg liksom. Ja men då kanske säger ja men har jag rakat mig de senaste dagarna så att mina skägglinjer är hyfsat bra liksom? Ja men det har jag, bra då följer jag den här versionen. Så när din gamla version eller din nuvarande version kanske det till och med är, när den håller på och tvekar då vill jag alltid att du går tillbaka till det här bladet som du har skrivit. Det, det här kontraktet du har skrivit med dig själv om vem du ska bli. En grej som har hjälpt mig jättemycket för disciplinen det är att jag gör det tuffa innan jag gör någonting belönande. Så till exempel om jag ska, men vi säger att jag vill spela. Jag vill spela... Mm, jag vill köra en match av, eh, vi säger LOL eller jag vill köra CSGO eh, eller... Alltså du vill köra en match av någonting eller spela lite Minecraft. Jag vet inte vad du har för intressen eh, men du förstår, om du spelar spel så finns det väl någonting som du vill göra en stund. Då gör du först det jobbiga, du städar först om det står på agendan. För att du har gjort ett kontrakt med dig själv att du ska hålla ordning och reda runt dig. Ja, då gäller det att städa. Så då gör du det först och sen gör du det du vill göra. Så att du bockar av de här grejerna för dagen. Ska du träna då tränar du innan du håller på att göra belönande grejer. Om du ska ha en fuskmåltid, ja men då kanske du skjuter den till sist. Du kanske lägger den till middagen. För att då är du disciplinerad och fokuserad De andra måltiderna men sen när middagen kommer då kan du köra all out och kanske till och med köra en glass på kvällen eller någonting. Liksom. Så att jag tror det är jätteviktigt faktiskt och det är något jag har märkt att du liksom börjar med det som är tufft. Börja med det jobbiga och SEN kan du gå på det som är lite mer belönande. Varje gång du vunnit det här interna kriget mot din gamla identitet, då vill jag att du klappar dig själv på axeln. Inte bokstavligen, men du fattar. Du ska liksom få... Du ska ge dig själv bekräftelse på att du har gjort något bra. Och Det här behöver inte vara något onyttigt utan alltså det kan vara liksom att ja men jag går på en massage den här månaden om jag lyckas äta godis bara en dag i veckan eller något sånt. Du får ju såklart... Du kan ju inte gå från att äta godis varannan dag till att äta godis en dag i veckan, det förstår du själv. Men när du har gjort någonting bra som är i linje med din nya identitet, din nya version av dig själv, din 2.0 version då vill jag att du ger dig själv en klapp på axeln för du har faktiskt gjort bra ifrån dig. Verkligen. För tänk så här, de flesta människor de bryr sig för fan inte ens om sin version. de bryr sig inte ens om att utvecklas. Du gör faktiskt aktiva steg för att göra det. Så det ska du ha cred för. Någonting som jag har lärt mig som jag har varit skitdålig på det är att gå tillbaka och kolla vilka framsteg jag har gjort. Liksom, okej okay, jag springer min första mil. Jag springer mina första 15 kilometer. Jag har sprungit mina första två timmar i sträck utan att stanna. Alltså, det finns vissa grejer som man gör men man blir liksom så fast i det här att jaga. Att jaga på utvecklingen. Så man glömmer att kolla tillbaka på vad man faktiskt har lyckats med. Ja, jag har faktiskt blivit godkänd på varenda tenta under ett helt år på universitet där man liksom pluggar på KI som ändå är liksom medicinskt universitet. Det är inte lätt. Det är jätte det är mycket mer forskning och det är mer detaljer i deras utbildning än på många andra fysioterapeutsprogram. Så liksom gå alltid tillbaka och kolla vad du har gjort för framsteg. Liksom, ah, men du sa att du skulle springa en mil den här veckan. Du har faktiskt sprungit fem km två gånger den här veckan istället för en. Du har tränat på gymmet tre dagar för att du sa att du skulle öka din volym från två dagar i veckan. Alltså alla de här små grejerna ska du verkligen se på som en vinst för vad det här kommer göra är att det kommer skärpa din förmåga att tro på dig själv. Du kommer tro på dig mycket mer, du kommer få en bättre självkänsla, bättre självförtroende och det här ökar på beteendet. För någonting som vi belönas för kommer förstärkas oavsett om det är externt eller internt. För jag tycker ändå att om jag kan belöna mig själv att okej, okay, jag har jobbat 12 av 14 dagar som kompensation för att jag inte fick så många arbetspass några veckor innan. Då ger jag mig själv en klapp på axeln. Jag tar den där glassen, jag kollar på den där filmen, jag spelar den där timmen. Jag tar den där goda läsken. Alltså förstår du, du måste liksom... Du kan inte bara köra hela tiden och det är det som skiljer mot David Goggins och kanske en lite mer vanlig människa att han kan köra på som en idiot och inte ge någonting tillbaka till sig själv utifrån vad jag har uppfattat och det är inte sunt att leva på det sättet. Du måste kunna ge dig själv lite cred ibland också men jag säger inte att du ska sitta på fucking pizza varje vecka. nej, oh, jag är varit jätteduktig! Och så blir du fan så blir du liksom skitfet och väger... Jag vill inte ens veta hur mycket liksom. Alltså det är inte det det handlar om, det handlar om en balans. Och det är liksom det det handlar om att disciplinen måste vara... Det måste finnas en grund för att du ska vara disciplinerad. Du kan inte bara bli disciplinerad för ingenting utan du måste ha ett syfte, ett purpose till varför du är disciplinerad. För mig är det, jag vill bli en youtuber, jag vill bli fysio, jag vill eh, få ihop pengar nu under sommaren, det är därför jag jobbar väldigt hårt nu. Jag tränar inför ett halvmaraton om bara tre veckor. Eh, jag ska bestiga Kajse. så jag behöver bra kondition för det. Funderar på att springa Stockholm maraton nästa år. Ja, alltså du förstår, det finns ett syfte bakom varför jag gör det jag gör och har du inget syfte kommer du inte hålla dig till det. Så det är det för den här videon, det är den kompletta guiden hur du blir disciplinerad. Det handlar inte om att bara göra utan det handlar om att bygga upp en bakgrund till varför du behöver göra det du ska göra. Gillar du den här videon ska du självklart gilla den och du ska prenumerera för att jag lägger upp väldigt viktig information som kan få ditt liv att bli så mycket bättre och jag försöker ge det lite olika perspektiv. Jag har även en bok som är på gång och den heter Ångestfri på 365 dagar. Stay tuned, jag vet inte exakt när den kommer släppas. Jag håller på lite nu och försöker få förlag att vilja publicera. Men det kommer komma en bok, så ni vet det. Det var det för den här videon, jag önskar dig lycka till. Det är bara att skriva en kommentar om det är något du undrar och du får en bra dag.